I en källare i Skärblacka finns en av Sveriges tre hattmakare som gör doktorshattar. Hon heter Marie Fredsberg Lindström. Hon är hattmakare, inte modist. Modister har mer damhattar och mjuka hattar och hattmakare gör hårda hattar. Herrhattar också. Förutom kanske saxarna är de flesta arbetsredskapen från 1800-talet. De fick Marie ta över efter sin läromästare, en hattmakare i Rademachersmedjorna i Eskilstuna. Hantverket är detsamma. Om något går sönder får man försöka laga. Nya redskap tillverkas inte längre. Och så på med machongen. Här finns saker som formiljong, machong, konformatör och hattstockar. Och strykjärnen värmer hon på en spisplatta. Elektriska strykjärn blir inte tillräckligt varma. Alltså den i Sverige från början, den såg ut som den i Finland med rakt brätte. Så den var inte det här uppböjda. Utan det var ju det där raka brättet. Och sen var de lite bredare upp till, så de såg ut jättestora ut. Och nu får du ju inte ha under 32 veck på då. Måste det vara. Att delta i promotionen är frivilligt och under ceremonin får de nydisputerade antingen lagerkrans eller hatt beroende på fakultet. Alla hattar som Marie tillverkar är måttanpassade. Då tar man med sig en konformatör. Så sätter man den på huvudet och sen får man formen, pappersformen. På deras huvud som jag tar med mig hem och sätter över i en bricka då som motsvarar. Konformatören. Skällack, hög värme, traditionellt hantverk och tid. Det är hemligheten bakom doktorshatten. Herrhatten, damhatten. Damhatten är lägre. Den byggs upp av en stomme av tyg och skällack som sen kläs med svart tyg som veckas runt kullen. Inga konstmaterial, det smälter av värmen. Med torktid och allt tar det 2 dagar att göra en doktorshatt. Nu ska vi väcka. Nu har vi en kvart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då bör det bli mer än 32. Mm. Det duger. Ibland får man använda tång med. Jag vill att de ska vara nöjda. Jag vill inte lämna ifrån mig något som inte är bra. Så, då har vi märket där. Och så tar av det. God natt.